Fågeln i holken! Upprepar! Fågeln i holken! What is this? Oh no no no, no problem, no problem. They are sleeping, they are sleeping. Svensk fjämbrent. Med den här bomben ska vi utrota alla vegetarianer i Sverige. Det här var inte det jag gick med på. Ska du ha dina pengar är det bäst att du lyssnar på mig. Grönsaktmässan. Ica Quantum, 13 juni. Det är där vi slår till. Jesus, jag måste tala med dig. Vad är det som bekymrar dig, Ivan? Jag behöver din hjälp. Jag måste stoppa ryska maffian.
bomben. Han kan inte så titta mellan hålen nu bara. Kan du sluta? Jag kollade i kameran. Ica Quantum. Nej, fucking. Grönsaksmässan. Vad var det där? Vänta, jag kliver ner. Grönsaksmässan. Men vad fan gör ni?
Nej, jag måste ju, jag kan inte bara. Jag måste bara, aj typ. Åh, lira. Kom med en jävla postbil, det är lugnt. Ja, det där syntes. Bang. Ja. Åh, blöd! Du luktar så jävla illa. Ja. Jag måste stoppa dem! Så kör du med det. Ta han, ta han! Kan du ta han? Ta han! Jag måste stoppa ryska maffian. Syndes det på kameran? Ja, nu ser man dig. Låt den ligga. Fuck! Men är ni dumma i huvudet eller spring? Macri, macka, placka, flow. 1, 2, 3. Fortsätt bara spring. Varför vill jag vägen? 1, 2, 3, kör. Den är inte ens på. Det är den visst. Ja. Okej, 3. Spring då. Spring. Vänta, jag sa inte 3. Du är dum i huvudet, spring tillbaka. Tagning. Men, du ska... Nu! Du ska gå till vänster där, Peter. Kör. Nej. Yippee-ki-yay, motherfuckers! Hey, shitty baby, I'm hot like the prodigal son. Big up at a leeny, meeny, money, moe, and flower, you're the chosen one. Soon.